Stefan Romare, MMA-nytt här i Palla Pelikone för EM i MMA. Jag står här med regerande EM-mästarinna Frida Vastamäki som precis klev in i turneringen och tog hem en tuff domslutsvinst. Berätta lite om matchen. Det kändes bra. Jag kom in och aldrig varit för att jag började kommer jag på att shit, jag kan andas genom munnen. Det måste bra igen. Tryckte upp henne mot buren, lyckades inte riktigt få ner henne. Var hon bättre än vad du förväntade dig? Alltså hon var mycket bättre, för vi pratade lite i vad heter det, efter matchen, och då sa hon att jag hade slagit henne i så att hon visste hur hon skulle försvara sig i mot. Jag skulle känns kroppen känns jättebra. Missa inte det, Frida Vastamäki imorgon i semifinal. Stort grattis till vinsten. Tack, tack för intervjun.